heter Mia. Det är min magiska lekplats. Hur kommer vi dit? På vilket sätt man vill. Wow. Häng med! Se upp! Hallå! Glassiga björnen! Vänner, kan ni hjälpa oss att hoppa ända upp till glassiga björnens hand? Hoppa! Hoppa! Ja! Bra jobbat! Hej då! Gullepluttar! Spring! Hallå! Titta! Studsiga svampar! Det där var kul! Kan vi leka igen? Självklart!